Hej! Det här är en lite kortare version av föredraget som jag höll på Skolporten den 3 maj 2016. Jag tänker använda samma presentation som jag hade då och säga ungefär samma saker. Nu kör vi! Slöjd for Life är ett döpt om den till kreativa arbetssätt i slöjden eller en slöjdlärare förundras över varför du lyckades för en gångs skull. Det är lite det. Så det kommer se ut. Vem är jag då? Jag heter ju Marcus Wilder och jag är 38 år gammal. Jag är lärare i trä och metallslöjd, men jag är även behörig i NOM. Jag jobbar på Blommensbergsskolan i Hägersten och jag är nog mest känd för den digitala verktygsväggen och YouTube-kanalen som den här filmen ligger på, som du nu tittar på nu. Jag kommer att prata lite mer om verktygsväggen på slutet. När jag blev ombedd att av Skolporten och komma och prata om min undervisning och så ville de att det skulle handla om hur man kan arbeta kreativt i slöjden, då var jag tvungen att sätta mig och fundera på vad vill jag säga? Varför frågar de mig om det här? Så jag satte mig ner och försökte analysera lite vad jag tror gör att mitt arbetssätt anses främja kreativitet hos eleverna. Och jag har liksom delat upp det i tre områden kan man säga, och det är de jag tänker berätta om här. Dels handlar det om att skapa en bra psykisk arbetsmiljö som främjar kreativitet. Det handlar om att skapa en bra fysisk miljö. Och sen handlar det om att hitta på roliga arbetsområden. Så det är det jag tänkte berätta om. Och vi börjar med den psykiska miljön då, helt enkelt. Det blir en liten slutkläm på slutet också. Sammanfattning. Så den psykiska miljön. Ja, jag tycker att det finns tre saker man alltid ska ha i huvudet. Och det försöker jag ha i huvudet hela tiden när jag jobbar. Oavsett om det handlar om att planera lektioner eller att genomföra dem och så här, mitt bemötande. Och det är de här tre grejerna. Det är normer. Det är tilltal och det är signaler. Vad tusan menar jag med det då? Jo, men normer, det kan man se som så här. Vem kan känna sig hemma i din slöjdsal? Vem känner sig välkommen där? När eleverna kommer in i slöjdsalen och du bemöter dem, känns det okej att de är den de är när de kommer in i slöjdsalen? Vad skickar det liksom? Så. Och nästa steg var ju tilltalet. Hur pratar du som lärare till dina elever? Vilken röst har du? Vilket sätt att prata har du? Vilka ord använder du? Och till vem pratar du mest? Och så vidare. Och signaler kan man säga är ju liksom... Det handlar ju om normer och tilltal. Vilka signaler skickar du ut bara genom att vara du? Som person? Och som lärare? Det har jag suttit och funderat på. För vad det gäller den psykiska miljön så är det oss själva vi har som verktyg. Lite så. Så jag tänkte, ja, men vem är jag då? Hur spelar det roll att jag är den jag är? Jag tänkte, ett exempel är ju att jag är man. Är ganska lång. Längre än genomsnittet. Jag är vitgöd, eller grisrosa. Med lite gula och bruna inslag. Så är det. Jag har skägg. Jag har kort hår. Och jag har en ganska mörk och ganska stark röst. Spelar den här saken någon roll i vilka signaler jag skickar ut? Självklart. Så vad väljer jag att göra med det? Det är väl det som är frågan. Man kan inte riktigt bestämma hur man ser ut. I viss utsträckning kan man det, men vi är ju de vi är och vi har de intressena vi har. Och vi är slöjdlärare av en eller annan anledning. Men jag tänker att det är viktigt att fundera på de här sakerna. Vem är jag? För du som lärare sätter ju naturligtvis normen. Och det är du som lägger ribban. För vem som är välkommen i din sal. För vilka uttryck som är okej att ha i din sal. Och hur ni ska prata med varandra i slöjdsalen och i skolan i stort. Och de här sakerna spelar roll.
i lägre eller högre utsträckning. Frågan är, vilken roll man spelar? Det bestämmer vi i ganska hög utsträckning. Hävdar jag. Kläder då? Är kläder viktiga? Det är klart de är. Som allting annat. Oftast i slöjdsalen så ser jag ut så här. Jag brukar ha någon flashy t-shirt. Och jag brukar ha min snickarkilt. Eller kjol, beroende på vem som frågar. Så, för att jag är ganska varmblodig. Och sen så, jag ibland vill jag ha en färgglad t-shirt. Som idag. Höstlöv. Och ibland vill jag inte ha det. Somliga dagar ser ut så här. Då har jag ganska traditionellt manliga. Typ skjorta, jeans. Det är vissa dagar. Men för det mesta ser det ut sådär. Vissa dagar sådär, för det mesta sådär. Nej, det här är på särskilda dagar. Det här kanske är mitt inre jag. Men hur skulle du påverka mina elever? Hur skulle du påverka den psykiska arbetsmiljön om jag ser ut så här? Jag tänker att jag vill ha en arbetsmiljö, en psykisk arbetsmiljö där. Det här är helt okej. Jaha, så där ser det ut. Har du kammat skägget eller har du färgat det? Det är kanske det som ska vara den intressanta frågan. Kommer du leva så här, då ska det inte vara något konstigt. Ett sätt att tänka lite normkritiskt i slutsalen är att utgå från att alla uttryck du någonsin kan fantisera om finns och kommer finnas i din slutsal. Och att det är okej för dig. Om du har en sån här dag, så har du en sån dag. När du har en sån här dag, så är det också helt okej. När du har en sån här dag, så är det också helt okej, för du är du. Och det är ju skönt om eleverna känner också. Det kan vara bra att tänka på. Och det behöver jag jobba rätt mycket med också. Såklart. Den fysiska miljön. Det är samma grej här, tänker jag. Den fysiska miljön vi har, det är ju slöjdsalen. Det är mest vi kan rå över. Och det är ju rätt häftigt att vi har ganska mycket makt där. Vi kan ju faktiskt göra om våra slöjdsalar nästan hur som helst. Naturligtvis i samråd med våra kollegor, men det är ändå unikt liksom, för de estetiska ämnena. Att vi kan faktiskt dekorera våra slöjdsalar hur tusan vi vill. Och då följer det lite ansvar och möjligheter. Liksom. Vilka normer, vilka tilltag, vilka signaler skickar slöjdsalen ut? Är den välkomnande, eller? Här har vi en väldigt typisk slöjdsal. Och det här är ju min illustration. Så det får du köpa. Mitt intryck är att genomsnittsträ- och metallsalen ser ut så här. Och vad är det här? Jo, men det är lite rörigt. Det är ganska geggigt. Det är ganska slitigt. Och det är ganska traditionellt grabbigt. Vad är det fel, va? Här är en annan sorts slöjdsal. Det är ganska rent och snyggt. Allting har sin plats. Vilket är ordning. Det är översiktligt. Är det där det rätta sättet att organisera sin slöjdsal? Det finns inget rätt och fel. Men jag tror att det är bra att vara medveten om att båda de här formerna skickar signaler. Det där är inte fel, det där är inte fel. Men de skickar olika signaler. Och lite det jag försöker ha i vår slutsal på träslutsal på Blommensbergsskolan, det är liksom någon slags inte mellansteg, utan snarare allt. Det ska vara ordning och lite kaos. Det ska vara ganska kallt och rent på sina ställen. Och så kan det vara få myller av intryck på andra ställen. Därför att alla elever har unika behov. Och det är också viktigt att slöjdsalen är en rolig arbetsplats för oss slöjdlärare också. För det är vi som är här mest. Så organisera din sal utifrån hur du vill ha det. Och vilka signaler du vill att den skickar ut. Det är kanske det viktigaste.
Och vara medveten om hur den ser ut och varför den ser ut så. Det tror jag på. Sen gillar jag att göra små fjantiga saker i mina slöjdsalar. Till exempel en pennlåda som inte har en hel botten, så när eleverna svarvar och slänger in pennan, då ramlar de ner så måste de plocka upp dem. Så. Tycker jag är roligt. Lite roliga citat. Här har vi Einstein-citat. Lite memes. Uppmaningar att tvätta penslarna. Som ni börjar förstå så är det ganska olika sorts uttryck. Det här är lite kul. Det var en elev på mitt i sjuan då, som höll på med någon slags hyllösning och så orkade hon inte göra färdigt den. Det skulle bli något helt annat. Så hon tänkte slänga den. Whips! Snodde jag den och så hittade jag tre gamla leksaker. Och så skriver jag det fast dem i och så skruvar jag upp dem. Helt plötsligt så är det liksom en installation. Ett konstverk. Och sånt där gillar jag. Lite udda grejer som kan få nytt liv. Och det gör så att jag tar den ganska levande. För hon vet ju det. Det där är ju min gamla bilda. Som han gjorde så här. Jaha, så kan man göra. Vad coolt. Kanske man sårat för det här. Till något. Jag gillar ju böcker. Jag är riktig librofil eller vad det kan heta. Jag gillar också att ha så här tematiska bokhyllor. Nu ska man hålla på med tällning. Nu ska vi duka fram alla böcker om tällning som vi har. Därför att det är många som vill nörda loss. Och det finns så många sätt att få inspiration. Och böcker och med bild och text kan verkligen vara ett sätt. Jag älskar böcker. Så temaställda bokhyllor. Alla har inte en sån här rolig fysisk miljö. Jag har ju lite tur som jobbar bredvid en sjö som heter Trekanten. Så vi kan gå ut på bryggan där och sitta och tälja när det är fint väder. Det är ju inte alla som har det. Jag vet skolor i Norrbotten där de har en deal med kommuner att de kan gå ut och hämta färskt virke när de vill. Det har vi inte i Stockholm. Då skulle det bli ett himla liv. Sådär. Men använd det av utemiljön. Det är rätt coolt. Men i dagens digitala värld, jag tycker det ska finnas tillgång till en datahörna som gärna kanske lite avhyver lugn så att elever kan söka information själv lättare. Vi kan inte begära att de ska ha smartphones allihopa. Och det är få skolor som har en-till-en, alltså en platta eller dator per elev. Så det tycker jag är ett bra komplement till slutsalen. Jag jobbar ju mycket med digitala verktygsväggen och instruktionsfilmer och sådär. Och då måste jag ha datorn, annars blir det jättekonstigt. Så. Jag tänker att det kan vara viktigt att göra en grej av elevernas slutande. Om de hela tiden får ta hem grejerna direkt när de är klara utan vidare avspisning, då jag tror vi förlorar på det liksom. Här var det några elever som hade skaftat knivar. Och då är det kul att piffa till det lite, men proffsigt, renhål för några hade använt det i sina knivskaft. De bit läder som ligger på att verkligen lyfta fram deras slöjdande. Och då skickar man i sina att det du gör, det är viktigt och intressant och spännande. Och likadant kanske när man pitchar arbetsområden, det kommer jag in på sen. Att det kan vara häftigt. Läraren lyfter fram att nu händer något nytt eller kolla vad den har gjort här. Det tror jag är att det finns rum för det någonstans. Färgkoda verktygen, varför inte? Varför inte blanda med andra ämnen? Jag är ändå lärare också. Det är klart att slöjdsalen ska ha ett eget ekosystem. Det är ju givet. Och mer roliga citat. Där är ju mer slöjdens ledord nummer ett. Liksom. Försök igen, misslyckas igen, men misslyckas bättre. Sen är det lite slöjdlärarhumor. 90 grader ska det vara. Kan man prata om det? Jag var på Grande. Bastuskämt. Lådigt, lådigt. Oh, det här var en grej. Maria Berglund som jag tror just nu jobbar på Katarina Södra skola. När vi jobbade ihop, då kom vi på det här konceptet. Sinnarnas slöjd kallade vi det. Och det är liksom, man kan ta sig an slöjd på så många olika sätt. Här var det taktila. Så här är alltså hemliga lådor med en flismudd här som man måste sticka in handen i utan att se vad det är. Och så har vi fyllt då liksom lådans alla sidor med olika slöjdiga saker. Det kan vara olika material, måttband, lite virknålar, en gammal hovtång och liksom olika träslag och olika material. Och vissa kan ju kännas lite äckliga och vissa kan ju är lite vassa och sådär. Vi spikar eller grejer. Haha. Det är en förslag. Den idén tycker jag att ni ska så. Det finns så många grejer som helst. Lite happenings. Fågelholksbygga pokalen här på Blommersbergsskolan till exempel. Så gör salen till din. Det är mitt huvudtips.
Nu tänkte jag berätta om några arbetsområden som jag har jobbat med. Som jag är ganska nöjd med. Och vi har ett som jag kallade för båten. Ett som handlade om att göra självporträtt. Bygga automata, alltså så här trämaskiner, mekaniska leksaker. Och tre rätters. Och nu på slutet ska jag prata mer om verktygsregeln. Båten. Det gjorde jag med årskurs 3. Det tycker jag var en ganska bra startuppgift. Då fick de följa ritning och då kollade vi lite också så här. Har de koll på millimeter och centimeter? Kan de mäta? Vet om en diameter är och sådär? Det är rätt bra att kunna. Det är inte alla som har börjat med det i matten i årskurs 3. Så det är ganska bra intro till det också. Och såga. Såga är ju slöjda för många årskurs 3. Och när får vi såga? Så det blev mycket sågning, det tyckte de om. Och sen en enklare redovisning. Introduktion till slöjdtänkandet. Och båten i grundmodell, enligt ritningen, ska se ut så här. Ett skrov med en för och en akter. Och sen någon slags styrhytt där. Och en mast med någon slags tåg. I det här fallet ett bomullssnöre. Och det ska då mätas. Var ska masten vara? Var ska den där vara? Här har vi dold tapp. Man får bolla amperabaren. Man fick borra med så här små drillborrar eller maskinborr. Man fick knyta. Var inte alla elever i årskurs 3 som kunde. Hallå Sverige. Kan inte årskurs 3 och knyta knutar. Skärpning. Så. Det här var grundutförandet på båten så att säga. Men det som är extra roligt med det här området är att de har alla bestämda uppgift. Och när man kommer så här långt då får man ju välja då antingen att klara eller så blingar de till sin båt. Det var ganska populärt kan jag säga. Och det här blev extra roligt då för att du kunde vi när det var redovisningsdags lyfta fram det här att ni har fått samma instruktion, samma material, använt samma maskiner och ändå ser båten så olika ut. Vad beror det på? Ja, men det är det som är fina med slöjden. Det är liksom inte masstillverkade båtar från IKEA eller någonting utan det blir väldigt mycket individuella uttryck. Det är klart att det ska vara utsiktstorn och kanoner på vissa. Och vissa ska ha segel och är väldigt noga med färgen. Varje båt berättar sin historia. Och fel, eller vad står det? Ja, häftigt namn på den jag har. Och som första redovisning, slöjdens tre grundfrågor. 1. Blev du som du hade tänkt? 2. Vilken detalj är du mest nöjd med? Fokusera på det. Och 3. Vad skulle du göra annorlunda om du gjorde det här en gång till? Eller vad skulle du ge själv för tips till nästa gång? Det är mina 3 huvudfrågor i slöjdredovisning som man kan bygga på då. Ända till 9 och vidare. Så båten är rolig. Den tycker jag ni ska skära. Självporträtt var jag väldigt nöjd med när jag kom på. Jag använde det som en övning i 2 saker. 1. Att öva sammansättning. Så någon del av självporträttet måste vara fast spikat. Någonting måste vara fast skruvat och borrat där innan. Och någonting ska vara limmat. Och med äldre årskurs så kan man ju säga att det måste vara kanske en dold tapp. Eller någonting, eller plugg eller vad som helst. Så. Men också det personliga uttrycket. Då har jag kört så här, självporträtt. Antingen får du försöka göra självporträtt som är så likt dig som möjligt. Eller så får du gestalta ditt inre jag. Och sen säger jag inte mer, jag kanske visar något exempel, men en del gör rakt framifrån, en del gör från sidan, en del gör helkropps, en del, de tolkar gestaltning som att det behöver inte ens vara en avbild av en människa, utan det kanske ska vara någon slags samling av vad jag är och vad jag står för. Jag har en massa roliga exempel. Ganska klassiskt, men lite så här lågmält, jättekomt. Det här är jag. Det är inte så svårgissat vad den här eleven har för ursprung och intresse. Den här är en av mina favoriter. Får man verkligen göra ett fuck you finger? Ja, gör det. Men du ska stå för det på redovisningen sen. Var inte så kaxig på redovisningen sen. Jag skäms lite. Så. Viktig övning. Är det här ditt självklart? Tycker du att det representerar dig? Nej. Boom!
Det roliga med den här, jag har kört den både med 3, 4, 5, 6 och 7. Funkar lika bra i alla åldrar i princip. Det är bra om man kanske har haft grundläggande genomgång och sammansättningstekniken. Men det blir jätteroliga resultat oavsett årskurs. Framförallt kanske extra kul om man får följa eleverna från femman, eller ja, från trean till upp till nian. Och så får de göra ett porträtt var tredje år. Och kolla utvecklingen. Den där är ju suran. Gissa elevens intresse. Det var väldigt likt. Det tredje arbetsområdet jag hade tänkt berätta om är automata. Och det är ju för att det är min egen stora passion. Så där. Nördpassion är att bygga trämaskiner som är olika saker och kulmaskiner. Så då tänkte jag smyga in det i det dagliga arbetet också. Och det är rätt kul. Kan man prata om grundläggande mekanik. Alla elever får börja med att göra någon slags låda. Och sen ska det vara någon slags enkel mekanisk funktion som gör att man vevar. Man ska veva, det ska man veva. Och så ska det antingen snurra eller hoppa, eller båda hoppa och snurra. Och sen uttrycket fritt liksom. Och det, man får in så mycket i det här. Planering, genomförande utvärdering, pröva, ompröva, lära sig av kamraterna. Gör inte så här, börja inte med att borra för det blir fel. Jo, börja med att borra för då blir det rätt. Jättespännande. Och det är grundläggande mekaniska principer. Och lite så här storleksförhållanden och växelverkan. Och det är mycket mäta, rita och planera. Och felsök, pröva, ompröva. Det är det de gör hela tiden. Och första gången jag gjorde det här, det gjorde jag med årskurs 7. Och då fick de göra det väldigt fritt. Och det blev lite för omständigt faktiskt. Och sen nästa gång jag körde det här, då har jag haft en ganska så styrd ritning liksom. Som de måste följa. För de kommer göra en massa missar i alla fall. Och är det för svårt från början, då blir det ingen kul. Men någon enkel automata som de sen kan utveckla på under något fritt arbete. Några exempel här. Det är från något tv-spel tror jag. Inte riktigt mitt kunskapsområde. Här är då själva veven som gör att den här snurrar på andra sidan är ett helt annat ansikte. Stålmannen som jagar en hamburgare. Väldigt kreativt. Två olika mekaniska funktioner. Stålmannen hoppar upp och ner. Så att man flyger jättesnabbt. Och hamburgerskylten liksom snurrar runt. Räv jagar hare. Väldigt skön 3D-effekt. Med träden och sådär. Jag tycker vi ska prova. Det är roligt. Det finns 1000 miljarders filmer om enkla automater också på YouTube. Tre rätters. Kanske det arbetsområdet som jag i dagsläget är mest stolt över att ha kommit på. Det blev väldigt bra. Grupparbete. Jag körde i 7, men det går säkert att köra alla möjliga årskurser också. Fullt fokus på gestaltning och uttryck. Inga poäng för tekniken egentligen. Liksom. Det är inte fokus utan gestaltning och uttryck. Grupparbetet. Tidspress. De fick bara 3 lektioner på sig från introduktionen till att de skulle redovisa. Så det var väldigt kort om tid. Lite som i liksom, vad heter det? Sveriges mästerkock-tävlingen liksom, tror jag. Hela tiden. Så det var lite extra roligt. Och sen gruppredovisning, där är mycket tyngd på det också. Liksom, att komma överens om vem som ska säga vad ska jag lyfta fram. Se till att alla deltar, eller de som inte tycker om att redovisa. Får man ju vara lite flexibel kanske. Men det blev väldigt bra. 3 rätter, det ska vara någon förrätt och sen någon huvudrätt och sen någon efterrätt. Räkmacka. Och jag vet inte vad för slags macka, men en rejäl macka. Små aptitretare. Och de har verkligen blandat material hejvilt. Klassisk biff med sås och klubbpotatis. Såsen, det är färgat lim. Det är lim och lite hobbyfärg. Och så häller de det över och lät det torka liksom. Jätteläckligt. Mycket hamburgare på en fritt bredvid. Och vissa hamburgare är helt sjukt liksom verklighetstrogna. Den här osten kom man på, då tog man en bit plexiglas, akrylplast och värmde med värmestol så att det skulle bli de här hängande hörnen som på
på riktigt hammarbrås. Och sen målar han det med HB-färg. Helt fantastiskt. Bomullstyg. Typiskt lakansväv. Som sallad. Det är sesamfröna på brödet han fått fram. Wow. Pizza med en bit utskuren. Gud, jag blir hungrig bara. Och sen desserterna, efterrätterna var helt fantastiska också. Regnbågssockerkaka med jordgubbe. Mycket gräddtårta, kladdkaka med vispgrädde. Sjukt naturtrogna jordgubbar. Den här tårtan är också fantastisk. Kolla detaljerna på jordgubbarna. Nu står jag här och skryter om mina fantastiska idéer. Men det får ni tåla. Vi får spola fram den. Den här grädden ser rätt cool ut, va? En elev som hon fick inte till det, så hon sprang till en byggvaruhandel och köpte industrisilikon och sprutade på som grädde. Då är man ambitiös. Skulle bättre än att svara kvittot. Ja. Så den den idén tycker jag ni ska stjäla. Den var riktigt rolig att jobba med. Det tyckte ni också. Att arbeta med verktygsväggen. Ett sätt att få eleverna att få inspiration. Alltså, vi är bara en slöjdlärare oftast per grupp. Om det inte finns elevassistenter. Men jag tycker det är jobbigt det här med att ha en genomgång. Där vissa inte hänger med för det går för fort. En liten klick i mellanskiktet hänger med och förstår. Och så finns en klick som tycker att det är för tråkigt för de har redan fattat. Så att börja tänka kring så här flippat klassrum. Att de kanske ska titta på instruktioner förhand. Det var en idé som lockade mig ganska mycket. Plus att jag ville prova att spela in en egen instruktionsfilm. Det där tog jag skruv och så gjorde jag till slut en hel hemsida med 30-40 instruktionsfilmer. Mest om, eller bara egentligen om olika slöjdhantverkstekniker liksom. Så små genomgångar. Och filmerna jag har gjort blev bara kortare och kortare också. På början hade jag 20 minuters filmer. Där jag gick igenom alla sågar i hela slöjdsalen och det blev för mycket. Alltså max 5 minuter varje film tror jag på. En såg i taget, ett moment i taget. Och jag använder det ganska mycket. Mest som så här repetition för de som behöver höra en instruktion. Inte en eller två eller tre utan kanske 4 gånger. Och i sin egen takt. Surfplatta eller dator fram, hörlurar på, fullt fokus där. Till exempel jag hade en elev som hade ganska rejäla koncentrationssvårigheter och hon skulle svarva. Då har jag 3 ganska bra instruktionsfilmer på svarva, bland annat hur man gör sitt svarvämne. Och perfekt. Då kollade hon 30 sekunder, pausade, sprang och gjorde det som jag hade gjort i filmen. Kollade en minut till, sprang och gjorde det som jag gjorde då, i helt sin egen takt. Och det gick jättebra. Och det här, min hemsida har jag också som så här, ja, men som inspiration. Man kan ju liksom vidga det här, det behöver inte bara vara instruktionsfilmer. Jag gillar ju att de får intryck från alla möjliga. Så jag har massor med länkar och massor med liksom... Jag kopplar det till mitt Instagram-konto och till YouTube-kanalen. Och man kan liksom, de här som är snabba klart och sen vill ha inspiration för att hitta på något mer. Då är det också bra att ha filmer för det. Grundläggande instruktioner och sen kanske nörda loss filmer. Okej, du kan redan svara, men vill du prova att svara en skål eller en burk med lock? Jag hinner inte visa dig det nu, men om du kollar på den här filmen. Det funkar, det är jättebra. Sen om man är, om det finns medel, kanske man kan koppla datoranvändningen till deras egen dokumentation. Har elever en egen surfplatta eller en dator så ta kort. Eller om de istället för att skriva lagbok kan de filmas själva eller spela in att de talar in. Så att det finns möjligheter med digital utveckling. Och jag har gjort en hemsida och ni får använda den såklart hur mycket som helst. Jag tycker att alla lärare, alla slöjdlärare ska skaffa sig ett eget YouTube-konto. Det är gratis. Och du behöver inte lägga upp en enda egen film någonsin om du inte vill eller är bekväm med det. Därför att det är ungefär, YouTube funkar som Spotify. Du skaffar ett konto och sen kan du göra spellistor. Och du kan hela ditt YouTube-konto vara bara dina spellistor. Alla bra instruktionsfilmer på hur man bygger lådor. Eller på hur man trär en symaskin. Eller hur man virkar olika
sorters maskor. Då kan du göra ordningsatta spellistor. Ja, men nu ska vi jobba med korsning. Gå in på min YouTube-kanal, klicka på korsningsbroderi och gå igenom grundteknikerna. Och så finns det också i spellistan en massa filmer för de som vill göra lite mer avancerat. Liksom. Korsning med koppartråd, vad vet jag. Så det ska ni göra. Skaffa en YouTube-konto. Ja. Slutkläm. Det jag skulle vilja säga då, för att sammanfatta det jag har sagt nu, det är det här liksom. Ja, men analysera dig själv. Våga göra det. Det ger ganska mycket. Vilka signaler sänder jag ut som lärare? Tror jag. Och vilka vill jag sända? Där kan man ju ta kollegor till hjälp. Kan du observera mig i en lektion och försöka liksom så här, kolla, pratar jag med tjejer och killar på samma sätt? Är jag väldigt kort i tonen när jag säger till? Vill jag vara det? Pratar jag för länge på mina genomgångar? Eller inte? Och så vidare. Vad som helst. Använd kollegorna till det. Analysera din sal. Hur rör sig och agerar eleverna i slutsalen? Hur vill du att de ska agera? Är slöjdsalen välkomnande och inbjudande? Eller är den mest en labyrint av kaos och klägg på ett dåligt sätt? Och hur vill du att det ska vara? Använd varandra. Bolla med kollegor på skolan. Bolla med kollegor på nätet. I alla forum som det är möjligt. Liksom. Vi måste använda oss av varandra. Dela skär idéer. Och instruktionsfilm och arbetsområden. Det finns en massa olika sajter och Facebook-sidor och sådär där man kan dela lektionsidéer med andra. Jag tycker vi ska dela mer. Jag tänker att det är lite tramsigt att göra instruktioner och försöka sälja dem. Alltså, vi delar med varandra. Jag har inga originella idéer. Jag har nog snott alla idéer, fast jag kanske inte vet en av dem. Det ska du också göra. Skäl mina idéer och gör dem bättre. Så ska vi jobba, tycker jag. Och våga prova nya saker, nya samarbeten. Den här tre rätters, den hade jag kanske kunnat göra som samarbete med textilen, eller med hemkunskapen, eller med whatever liksom. Och det finns ju hur många ingångar som helst i skolan. Det är liksom, vi måste komma ihåg att det är vi som är kärnämnet. Alla andra är bara hjälpämnen för att de ska ha lättare att skriva. Det måste vi komma ihåg. Vad de än säger. Och som slutkläm, våga nörda loss. Alla gillar att du gillar det du gör. Kräv arbetstid för att få nörda loss. Och det kan ju vara fortbildning, kurser, slöjdkonferenser, röda tråden, arrangemang där du träffar andra slöjdlärare. Men jag tror att om vi som slöjdlärare inte längre tycker om att skapa, då kanske vi ska byta jobb. För jag tror att, det är min erfarenhet i alla fall, att om jag gillar att göra det, då kommer eleverna gilla att göra grejer. Kanske inte samma grejer som jag gillar att göra, men de gillar att jag nördar. Och det gör allting. Jag undervisar ändå också. Jag tycker det är fantastiskt när de har åkt till Mars för att upptäcka grejer. Det är kanske en tredjedel av mina elever ändå tycker det är intressant. Men alla tycker att det är intressant. Att jag tycker att det är intressant. Så. Ja. Tack för att du har tittat. Maila om du har några frågor. Vild.se /verktygsvägen.